okej? Ja. De är okej. Ta fram ett band. Okej! Gick det bra? Ja då. Ska vi vända? Vi vippar. Hej!
gött alltså. Så jävla fint. Eller det sista bilen. Jävlar vad gött. Så. Free. Vad innan här! Bort med ryggsäckarna!
Real off-road is about control, not speed. If you don't respect the terrain, it won't respect you.